Välkomna tillbaka till Smarter Fitness-podden med Pavle Martinoski som är min röst och David Haroun som är, är så kör nu. Ja, min röst. Ja exakt. Så. Vi är djupt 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 inne i vår Def-serie. Mm. Men innan vi pratar om Def-serien så vill du förklara. För det här avsnittet min vän släpps om cirka två veckor från att vi har eh, spelat in det idag. Mm. Vill du bara säga så här: vad kan man göra i vår butik då? Alltså bara så här. Jag vill du bara säga så. Vad lördagsgodis kommer se ut då? Jag tror det. Ja. Eller om den inte har gjort det så är den förmodligen in the announcement mm. En ny smak på hämta. den kommer heta lördagsgodis Alltså you are in for a treat Men det är lite lyx, ja. den får du ha varje dag Faktiskt Inte bara på lördagar ja. Men vi kallar den för lördagsgodis, Det tänker ni såhär, vad är det för smak? Nej, men det... Det är lördagsgodissmak. <laughs> ja, det så att, ja, det vi, smakar lördagsgodis. Vi sätter förväntningarna nu. Det är lördagsgodis. Och det är gott med lördagsgodis. Men sen du? kommer en till smak som inte du har sagt. Mm, just det. Och det är ju ingen smak. Ja precis. <laughs> precis. det var inte lika rolig att <laughs> nansa. Nej. För, för jag, jag, har, jag har nämligen, äh, nu får de höra lite bakom kulisserna, jag har ju gjort den här skissen nu på våran vårt reklaminlägg Just det. som du ska få läsa av och detta Skribent, ja. skribent ja. du. Mm -hmm. <laughs> men, och då sa jag så här, oh, så två nya smaker, den första, ja. ingen smak alls. <laughs> men för att förklara lite grann, det är en, vi tänkte så här, vad fan ska vi kalla det, naturell? Äh, den smakar inte riktigt naturellt, men den har ingen liksom smak eller så smaklös. Att, det är eftersom vi har inte en ren produkt utan vi tycker att man kan man kan ha fler grejer för det finns fler grejer med belägg och då vill man inte ha 78 olika burkar hemma utan vi kan väl ha allt i vår återhämta. Så det är Kopplat lite till återhämta. Det är exakt till ens återhämtning. Liksom. Mm, okay. Du vet, folk kallar ju vår återhämtning för återhämtning. Exakt, återhämta heter den. Det är bra, det är bra, det är internt. Men i alla fall, det är många som bara säger men alltså jag pallar inte med smak, jag vill bara liksom dry eller vad fan man mm. nu vill göra och den här är gjord för det för att det är Inga eh, aromer och ingen sötning. Så det är en, vi kallar den för ej smaksatt. Är det det vi har sagt nu? Ja, mm. ah, det blev inte smaklös. Nej, Nej för den är inte smaklös. Det är det. Exakt. Det, det. Vi den försöker har ha ju sin egna smak och då Naturlig, tänkte vi här, ska, det, det är ska inte den vara naturell? naturell? Nej, men den smakar ju inte naturell som vassle är naturell. Nej. Vassle smakar ju ändå vassle, det är mer natural. Ja, exakt, exakt. Det, här, det är så här är ju Eller Elkarnitin, vad är det? Ja, det, exakt, det är inte smaklöst heller. Utan det smakar ju den kommer en, ha lite bäska i sig. Men det är liksom, den är gjord för att snabbt blanda med vatten och dricka upp. Man kan liksom, shotta den. Vet, den här, exakt, lite tequila shot på det. Liksom. Ja, du vet, så. Man kan också säkert förmodligen också blanda in den i gröt eller i smoothie och sånt också. Exakt, det är hela tanken. Att de här smakerna och sötningen inte ska ta över utan så här gör vad du vill. Lägg din funlight i den om du vill. Typ. Ja men du kan göra en egen smak. Precis. Exakt. Precis. Så, så att äh, det, det är en förfrågan. Även fast typ 99,9%, äh, alltså nu ska vi vara det, här, det är även jag älskar våra smaker så finns det vissa situationer... Jag är man jag har... Va? Det är du inte pallar. Nej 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 jag trodde du svarade i jag bara... nej. <laughs> nej. <laughs> ja, Hallå? <laughs> <laughs> nej men jag <laughs> får <laughs> Men men, nej, men det finns situationer, låt säga nu att klockan är, det här är en sån typisk situation för mig att jag bara fan jag har glömt ta mig att återhämta idag. Mm. Och klockan är typ såhär 11 på kvällen. Och, och då, då kan jag bli såhär, men fan ska jag, för du måste ändå blanda med en viss mängd vatten för att få, annars blir det för koncentrerat smak. Det är det. För jag pallar inte dricka en 400 milliliter vatten ibland. Eh, så att det är inte bara för smaken. det är också för att såhär, om, om man inte pallar med ytterligare en dricka. Mm. Eh, det kan också vara typ så att man, jag vet en kund jag har som har varit såhär, jag så här, älskar er att återhämta allting. men det finns vissa dagar där jag kan känna att såhär, jag vill ha min rutin. Så här, nu tar jag min morgonrutin med mina, mina mediciner, tabletter, <laughs> exakt. jag vet inte vad. och typ så här, Allt jag behöver ta, alltså min så här, dagsdos. Exakt. Och då är det så här. Det, exakt, exakt. Nej, men alltså återhämta med smak. Det är ytterligare en dricka. Ja, ja, ja. Alla dagar, alla dagar behöver man inte en dricka. Jag till exempel personligen är inte den typen som gillar så mycket att alltid ha en dricka. Jag gillar kaffe till exempel, det gör jag. jag. Men jag är inte den här läsktypen till exempel. Jag behöver inte alltid ha någon saft, saft i handen. Nej jag behöver det. Och jag, jag är så här, jag, jag vet inte varför jag inte pushade på det här tidigare. Men jag är så här, Men jag vill bara snabbt i min lilla shot och ta. Ja. Men, eller ett glas vatten bara, du vet så. Man, alla vill inte ha smak hela tiden, i fucking allt de... Nej och, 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 exakt, och det kan ju göra att man kanske måste köpa alla våra smaker för att ha en variation. Mm. Um, även om de är jävligt goda. Ja. Så hur som helst. Vi kommer att ta fram en smaklös för, ja. för, för även dig. Den är framtagen och den kommer typ komma om, ja ah, men, det är så kul att den är så lätt att ta fram. Etiketterna är <laughs> i rullning om man säger så. Den kommer bara att fyllas och vara på vår, våra hyllor inom x antal veckor. Ihop med lördagsgodis. Jajamän, så lördagsgodis den var ju kanske lite mer hypade på. Men jag kommer ju, jag kommer ju ta den tre gånger och så bara, äh, jag orkar inte med dricka. Ja. Jag den här men du är smak. ju en sån som vill ha en variation. Du orkar ju inte heller äta lax mer än en gång om dagen. Exakt. exakt. Eller För mer än en, en dag. Ja exakt. För jag tror många känner igen sig i det här, att så här. Ja, jag åt lax igår. Jag orkar inte ha massa matlådor som är kvar. Mm. Så det, är, det blir äckligt liksom. Mm. Och nu tänker många så här: men vadå äckligt, det är ju mat. Men jag är såhär, nej men det är någonting inom mig. Jag vill ha variation. Mm. Det är um. olika situationer också. Om du, liksom du deffar så är du mer sugen på saker. Om du bulkar är du mindre sugen på saker. Mm. Om du är det ett så här om du solar i en solstol och det är 40 grader då vill du ha typ en dricka mm. men om det är typ så här att du är mätt och inte så sugen då vill du inte ha en juice alltså det, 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 därför, det, det är därför det är såhär nu har vi i alla fall vi försöker mätta allas behov vi täcker, vi försöker täcka allt så det är bra nu kommer vi täcka mer och mer och det kommer komma även nya produkter som vi kan annonsera nästa eller näst, nästa gång förutom den, de nya mm. återhämtarna så att stay tuned, men ska vi hoppa in i def? Exakt, då vill man ju ha dricka Exakt, ja då, exakt när man defar det då älskar man smak ja, men jag, jag ville bara liksom trycka på det där att så här, mm. då, vill, då är man ute hela tiden efter någonting Sötsugend. Något sött, något liksom sådär och då är återhämta lördagsgodis eller kaktuslime eller vad fan man vill Då är ju skitbra Söta är ju Söta är ju toppsäljaren det, det är, ja, det är inte lördagsgodis ute än, köp söta pärorna. Alltså, jag tror faktiskt Lärdsgodis kommer att vara en, jag tror kommer en, bra, en bra namn så alltså. vi är så hälla stolta. Nej men jag tror smaken kommer att vara en stark kandidat. Jag tror också det. Jag tror också det. Men i alla fall. Def. Def. Vi, def, det. vi är i avsnitt 6 eh, av 7. Och vi har pratat om allt möjligt. Jag kan recapa lite snabbt. Eh, och det är att vi har pratat om DEF generellt avsnitt 1. Så om du inte har lyssnat, du är mitt alltså inne i en DEF-serie som närmar sig sitt slut. Så om du inte har lyssnat på alla andra avsnitt, gör det först. Vi har avsnitt 1 av DEF-serien som är generellt. Vad fan är DEF och vad är förväntningarna och vad är liksom faktan bakom och liksom kaloriunderskott och hej och hej. Avsnitt två är lite mer djupdykning på kost. Avsnitt tre är lite mer djupdykning på träning under deff, allt handlar om DEF. avsnitt fyra handlar om eh, återhämtning, sömn och vad, vad sa vi, <laughs> vad var det för något? Eh, ja, jag men alltså återhämtning eh, och, eh, inte bara sömn utan det handlade om vad heter det hur eh, en DEF ska vara hållbar och då kanske det exakt. handlar lite om liksom, att hinna återhämta sig däremellan och att vara eh, att, att kanske implementera livet och till exempel dietpauser eller diet eller vad heter det, refeats. Saker som gör att folk misslyckas med sin deff. Exakt, och hur du inte då gör det. Och sen så nästa avsnitt är avsnitt fem som vi då mer pratar om fallgropar och fler exempel på fallgropar. Och hur du undviker dem. Idag pratar vi om, vad pratar vi om David? Mm. Idag pratar vi om Alltså, det är ju mest misstag mm. hela tiden. Förra gången var det Men det här är ju egentligen också en fallgrop. Men det har egentligen inte med att du misslyckas med din def. Mm. Utan det här har med att du allt blir övergången noll. Mm. Uh, och det är att så här, jag bara att säga det här nu. säga alla har väldigt mycket engagemang i det de gör. Och vad de vill uppnå. Men sen då? Uh, vad har du för plan efter? Vad händer efter? Vad är, är ditt dit endgame med det här? Uh, basically? och Det kan ju handla om samma sak om så här pengar. Ja, jag vill bli rik och jag ska ha det här. så alltså, Köttar och du sätter upp allting. och Nu har jag fått min miljon och sen då? Mm. Vad gör du nu? Mm. Ja, då bränner vi upp allting. <laughs> alltså, det, det, det är så här. Liksom, oh, jag har många drömmar om att vinna på tris. Ja, men Nu har du fått dina 10 miljoner. Vad gör du nu? Har du någon plan för vad du skulle göra om du vann på Triss? Och då är det så här frågan är så här, okej okay, men nu, nu har du Nu fick du apps. Nu fick du dina magrutor och nu står det där. Vad gör du nu? Ja, exakt. Vad är din plan därefter? Ja, där får man väldigt, väldigt sällan svar på frågan. Eh, konkret svar, utan då är det så här, ja men det tar vi då. Eller Nej, så är det jag du, så här, ja, då ska jag njuta av det. Jag tror inte folk ens tänker på det. Alltså de, de är så inne på att komma dit att de inte ens vet vad det innebär att vara där. Exakt. Och folk som har deffat x antal gånger vet att det är så här, ah, okej okay, det finns lite Eh, liksom saker man behöver tänka på när man väl har kommit dit för att uppfylla vissa saker som till exempel behålla så mycket som möjligt av den nya formen. Mm. Och då kommer vi in på nästa fråga som är så här, är den nya formen en hållbar form eller är det bara en tävlingsform som inte är hållbar? Och även där, jag har ju tävlat, det är så här, ja, vad hade jag för plan efter tävlingen? Det enda jag visste att var min plan var att jag ska fucka ur efter tävlingen. Men jag hade ingen plan om så här, okay, men hur länge ska jag ska fucka ur. Är det liksom så, ah, men såklart tävlingsdagen och dagen efter ska jag fucka ur och sen efter det mm. kommer jag tillbaka. Ska jag liksom fortsätta, ska jag sakta? Alltså, vad är målet? Mm. Det, det är väldigt, väldigt impulsiva känslor när man har kommit till mål. Många är ju så här, åh oh, tack och lov. Eller så är man liksom, nu ska jag facka ur, nu ska jag njuta, nu ska jag göra det här, nu ska jag göra det här. Sen så, så bara släpper man. Och, och, och det, det är inte att man säger att du inte ska njuta, att du inte ska få släppa på tyglarna. Men du måste kanske ha en plan, för du är inte klar när du har kommit till mål. Mm. Eh, det kan du vara om det var en fotoshoot, sen skiter du i vilket. Men, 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 det är sällan en fotoshoot. Det är bara. sällan det är det. Oftast är det snarare att du står där på stranden med dina magrutor. Och sen så bryr sig ingen och sen så är det så här, ja men då börjar vi käka och festa och sen så Exakt. gör du om samma grejen efter att Står ha packat där ensam? Ja, det är så här, ingenting kommer egentligen hända om man ska vara mm. helt ärlig. Mm. Så, så, så det är väl mer så här, har du någon plan för vad som händer efter din death? Är tanken att du ska släppa på allt? Är tanken att du ska fortsätta logga dina kalorier lite grann? Är tanken att du ska bygga muskler? Hur ska du göra det? Ska du... Alltså det finns ingen tydlig plan Planen är väldigt sällan lika tydlig som processen dit. Mm. Och så, då är frågan. Och då, och då tror jag att det här är också ett sånt här avsnitt som många kommer kanske uppleva lite luddigt. Men vad säger ni att jag ska göra då? Nej men vi vet inte, allting beror på vad du vill. Du behöver nog förmodligen reflektera ja. och skaffa dig en plan för vad du ska göra. Och vi har ju liksom så här... Och då, och då, det här kan ju väcka vissa frågor hos vissa människor. Så, ja okej, okay, är en reverse diet det bästa? Mm. Uh, och det är så här, uh, ja vad betyder reverse diet? Det är att man sakta men säkert ökar kalorierna. Hur gör jag nu för att behålla? Uh, och det enda vi kan säga är ju snarare så här att okej, okay, vad kan du förvänta dig mm. efter en def? Ja, vi har ett avsnitt om reverse diet. Vi kommer kanske prata lite mer här också senare. Men jag tror att nyckeln och det första vi vill trycka på det är det här det psykologiska och förväntningsgrejen där. Alltså, okej, okay, du, du har deffat 20 veckor säger vi. Mm. Okej, okay, vad, nu står du på dag ett och sen så om 20 veckor ska du vara klardeffad. Redan nu, eller mitt inne i det, för någon gång under ditt liv behöver du ändå få reflektera kring att okej okay, varför strävar jag efter det där? Mm. Vad vill jag med det? För att när du har tydligt varför, då kommer du också kunna gå igenom alla hur allt som kommer emot i din väg, om du har ett tydligt varför så kommer ingenting vara jobbigt. Eller det kommer vara jobbigt men du kommer ändå trycka dig igenom det. Exakt, så det handlar, så, så att, så att så, ditt varför är inte jag vill få magrutor utan nej. det där kanske är ett mål. Mm. Det, eller det, det kanske inte är ett mål utan, alltså så här, för att göra det ännu luddigare Alltså ditt varför tar aldrig slut basically. Det, det, det är snarare en, så här, en identitet du är ute efter i det här. Det är så, men jag ska vara en fitt hälsosam person. Sen kan magrutan här vara ett delmål, men, men alltså, det, det kan inte vara målet. Mm. Och mycket, målet kan inte vara att du får nej, magrutor. Exakt, och mycket av det, kolla jag är ingen psykolog och inte du heller, vi är inga psykologer och det kan vi direkt säga, inga läkare, inga psykologer, men mm. vi har en del erfarenhet av det här. Inte minst av våra egna så här. typ till exempel om, om jag säger så här... nu har jag aldrig varit tjock, men du har varit tjock. Så hela din grej har varit en reaktion mot att säga nej nu är jag trött på det här 120 exakt. kilo. Och det är i sig inte fel eller onormalt. Nej. Men det kan leda till snabba, hastiga jojo-bantningsbeslut. Exakt. Och det är det här vi vill liksom pinpointa här. Att så här fatta varför du gör saker. Mm. Är det en reaktion? Är det en trigger? Och är det någonting som du tror att det kommer, det kommer bli bättre bara jag får magrutor exempelvis? Exakt. Och saken är den att det är sällan så att du kommer bli lyckligare. Det, det, det kan inte vara slutmålet. så, att, så att det, det vi kan ge är typ så här okej, okay. Psykologiskt sett så behöver du förmodligen tänka på vad är din identitet. Är Vem vill du uppnå? Vem vill du bli? Mm. Vill du vara en mer fit person som har lägre kroppsfett så behöver du förmodligen göra ett x antal saker som en sån person gör. för att leva det livet. Ja, kaloriunderskottet kommer du inte kunna runda. Det är, så är det. Nej, för att komma dit ja. Men Nej. sen behöver ju du ha en livsstil som, som tillåter dig att ha det. Det är därför vi har varit så himla måna om att ha de här avsnitten och fallgropar och sånt. Men samtidigt så är det också det här att du behöver också ha vissa förväntningar så att, så att du inte heller får panik och vet vad som händer. Mm. Att så här, om vi leker med tanken att jag har en målvikt på 77 kilo har jag kommit fram till av någon anledning. Nu kan det vara 76, det kan vara 78, 79, vem fan bryr sig. Men om vi tänker oss att du känner dig nöjd med 77 kilo säger vi. Ja, när du börjar äta mer kalorier så kommer du förmodligen vara upp i vikt. Och det betyder inte att du kommer bli tjock, men du kommer äta mer kalorier. Du kommer ha mer mat i kroppen, du kommer ha mer glykogen uppfyllt i dina muskler, du kommer ha mer vätska i rullning, mer Alltså i tarmarna så du kommer väga mer så du kan ju förvänta dig att du kommer gå upp 1-2 kilo direkt av att sluta ligga i ett underskott. Och många tyvärr får panik av det som du var inne på där och här vill vi bara lyfta den punkten att det är sällan så att det är något liksom dåligt eller farligt eller liksom du, du, är, du har inte sabbat allt utan det är bara en helt naturlig Uh, kroppens egna liksom mekanism som gör att så här, men nu har du börjat äta lite grann. Mm. Det kommer också medföra massa positiva saker som att du kommer få mer energi och träna hårdare. Mm. Så det kommer inte vara bara att så här, ah, nej, jag är, jag är, jag är ett och jag är lat och jag äter mer och därför går jag upp. Mm. Det är inte sanningen. Och om man nu ställer det mot att så här, säg att jag var 120 kilo och gick ner till 75, stabilisera mig sen på 80. Den där fem Kilosökningen får många panik av. Men vänta, mm. vänta. Du gick ner 40 fortfarande. Exakt. Det är så. kan ni, kan du liksom försöka bara vara ärlig mot dig själv? Vi Där äter. kommer ju extremisterna bara. Ja, Åh, alla som börjar med det till misslyckas. De gick ner 40 kilo också. och gick upp Fem kilo, man behöver inte sin vikt. Ja, men men då... alltså ärligt talat, även om du går upp till 100 kilo, du är fortfarande bättre, i en bättre ja. form än om du väger 120. Det, det gäller inte offerkoftor människor. Nej jag vet. Så här, <laughs> tror du att du kommer kunna gå ner i ja. vikt? Tänk om. Ja exakt, det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå, man bara... svaret är, det kommer gå. Men det kommer inte gå om du är en åsna och gör det fel. Eller, wow. eller gör det på ett ohållbart sätt som inte Ja ligger. och det, då är du en snäll liksom, det är så jag tänker Ja men vi är alla åsnor, och det är okej okay. Ja ja, jag med, jag, alltså, så här, det är bara med kärlek jag säger det <laughs> Det är jag, jag, och gick till <laughs> Ja, ja jag, jag har mina åsnäll är grejer och så är det liksom. Så att här försöker vi bara belysa de här grejerna Men, eh, men det där är en bra förväntning, att du kommer förmodligen pumpsa upp i vikt av att äta mer kalorier alltså, och det behöver inte ens när det finns betyda att du har lagt på dig fett Men det är en grej som du behöver fatta En annan grej du behöver fatta är att det kan vara klokt att reflektera över om du faktiskt ska släppa alla tyglar när du är klar. Mm. Det är i alla fall ett stort misstag som jag har gjort flera gånger. Så fort jag har kommit klar så är det bara, ah oh, fan vad skönt, kopplet släpps. Donuts. Ja och då kör man bara och det, det är okej okay, men då kanske du ska... Jag minns på en tävling där du beställde donuts. Dunkin' efter... ja, Donuts. Ja ja. Nej men det, de kom... De mördade bara. dem alltså, du, du Slaktade dem. Ja ja ja, det var ju fan. Och sen så, det for, den fortsatte i en vecka och sen var man tillbaka. <laughs> det, det var slakt. Ja ja, det är så här, ja, ja. ja men hörni liksom, det är så här det, det är naturligt beteende. För man är utsvulten. Ja, det, det är jätterestriktivt. Men, men du, du kanske ska se ditt slut. Kanske, du kanske ska dra ut på ditt slut. Alltså, om, om man tänker sig nu så här. A till B mm. är inte slut. Du borde se A till B till C. Mm. Alltså du borde dra ut på den en bit till. Att alltså, du fortsätter var lite medveten om vad du håller på med även efter målvikten. Även att du kontrollerar lite grann vad du gör, hur du äter, se hur din kropp reagerar, hur du mår av mer mat, hur du känner kring det och se hur din kropp svarar på mer mat. För att om du släpper på tyglarna på botten, saker kommer hända. Och det kommer göra att du kommer förmodligen få lite flipp över så här eller din reaktion till till, till, till liksom saker som händer efter, efter du är slut kommer du inte alltså du borde vara, med, du borde vara närvarande i det skulle jag säga men det jag vill ändå i folkets försvar som har varit där mm. eh, det är fett svårt tänk bara när du är hangry du vill ju döda folk, typ light. Ja, ja, ja. tänk att ha dietat i 20-30 veckor mm. eller vissa som håller på jujubantar i åratal mm. de är konstant hungriga Fatta vad de, de, de är ju tappade då. Alltså, det de blir ju här. Ja, det alltså, de re, de, de är bara djur ja, ja, Exakt. Men det kommer att göra Så, att du kommer att komma tillbaka till panik ja, men, igen ändå. Men, men, men exakt, och det är det jag menar att här i folkets försvar, det är fett svårt men det är faktiskt det enda du behöver jobba på. Det är att hur kan jag vara lugn i det här? Typ till exempel, det är okej okay att vara lite hungrig, det är okej okay att spåra lite grann, Allting handlar om att så här, det är en pendel lite fram och tillbaka. Men din kropp kommer svara. Tiden, exakt, din kropp kommer svara, men du vill hela tiden vara lite mer lugn mm. i allt du gör. Mm. Och för varje gång mm. så blir du lugnare, mer analytiskt, mindre eh, du vet, så här, reaktiv. Mm. Det är därför reverse diet är ju en grej som har, som har fått så attention åt olika håll. Och det betyder att man ökar upp kalorierna sakta men säkert efter en death. Och då kommer ju naturliga frågorna, är det är bra, ska jag göra det? Hur mycket ska jag öka? Bla, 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 bla. Jag personligen skulle vilja säga såhär, reverse diet har ingen magi i sig egentligen. Och vissa hävdar att så här, reverse diet gör att så här, man tappar mer vikt. Nej, du tappar inte mer vikt av det. Du tappar mer vikt i så fall för att du bränner mer kalorier och fortfar fortfarande ligger i ett underskott. Och att din kropp typ uppskattar mer energi, du blir mer energisk, mer på tårna, din nit ökar och du fortfarande ligger i ett underskott. Men det som kan vara bra med reverse diet det är att du får att, att det inte är slut. Mm. Det är att Utan du det fortsätter. Det fortsätter. Du har fortfarande efter. ett program. Exakt, du, fortsätter. du håller dig till någonting. Ja, du fortsätter men du äter mer. Och det, det som är bra med det är inte att det är magi på något sätt. Och det finns egentligen ingen rätt eller fel. Man kan bumpa upp Alltså vissa reverse dietar är ju på ett sätt som är så här plågande. Att det är såhär, ja ah, nu får du lägga på 20 kalorier om dagen. Nej men det är bara idiotiskt. Ja, i veckan. Nej, är och då, och, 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 egentligen är det där bara en fett dragen som är bara så att man är bara trött på det, man är bara fuckar ur. Alltså jag skulle säga att så här, man, kan, <laughs> man kan hoppa upp till energibalans direkt, mm. men då skulle jag rekommendera att man ändå bevaka lite grann, vad händer, hur svarar min kropp, hur mår jag av det här och se hur kroppen svarar. för Det kan vara så att du kanske, din energibalans kanske är mindre än vad du trodde, kanske är mer än vad du trodde. Det beror på hur du mår, hur fit du är, hur du mår i den här nya formen och så vidare. Men en, en, en bra tumregel på en reverse diet för mig, det är typ 100 kalorier extra i veckan. Mm. Nej, inte i veckan, alltså om dagen. I en vecka? I en vecka. Så, så att så, så alltså, du, alltså såhär, du kommer till, säga att ditt mål är 80 kilo. Mm. Du äter 2500 kalorier. Mm. Bra. Då tycker jag att man ska äta 2600 kalorier i en vecka. Sen 2700 kalorier i en ja, vecka. Ja, ja, en hel vecka. 2800 kalorier i en vecka. För det som händer är att man liksom sakta men säkert kommer upp igen. Och då kan man också bevaka och se hur kroppen svarar, hur den mår av det. Du kommer, för, du kommer bli mer och mer uppfylld, du kommer förmodligen bli mer och mer pigg och så vidare. Och, och, och skulle det nu vara så att du låt säga nu, att du äter 2600 kalorier och du bara shit, du bara droppar till 79. Ah, då kan du snabbare dra på, ah, då ökar på 150 kalorier. Då kan du öka på lite mer. För då betyder det att din kropp uppskattar det här. Det finns ingen guideline för reverse diet, hur man ska göra och hur man inte ska göra. Jag tror att det beror lite på. Hur hårt och hur långt har du tagit det hela? Jag tror absolut att om du har tävlingsdietat och du har svält dig själv, att kroppen mm. är mer benägen till att... Då tror jag absolut att du behöver ta det lugnare att öka kanske, inte 30 kalorier, <laughs> men, men, men jag tror att du behöver ta det lite försiktigare om du har, ju, ju, alltså jag skulle säga så här, ju mer du har tappat, ju hårdare du har tagit det, ju mer försiktig tillbaka tycker jag att du ska ta det. Mm. Och om du bara är så att du ah, men jag tappar 2-3 kilo, på typ 3-4 veckor. Ja, ja, då är det bara så, att ja, din teoretiska energibalans. Men, men, men oavsett vad du gör, jag tycker inte du ska sluta släppa tyglarna. Mm. Ja, och apropå släppa tyglarna så en annan aspekt som jag tänkte på är det här att när du till exempel dietar eller deffar då kanske du faktiskt tackar nej till väldigt mycket rätt eller fel. Alltså events som yeah. födelsedagar. Som du har sett fram emot. Ja, ja, ja. Och du har tackat nej. Och då är det bara så här det enda du kanske gör när du har slutat äta, det är såhär, okej okay, nu, nu slutar jag tacka nej till saker. Bara det kommer öka dina kalorier. Så att det där måste man tänka på. Så en reverse diet, lablar det vad ni vill, dieten efter dieten, skitsamma. Poängen med den är att det inte tar stopp och att du totalt släpper tyglarna utan att du fortfarande har ett kostupplägg som du följer. Men till exempel jag skulle till och med kunna dra det så pass långt att säga så här. Vet du vad, du behöver inte ens tänka på hur mycket du äter. Kalorierna kommer du lösa för att du kommer sluta tacka nej till alla eh, avs och skit. Exakt, så, att, så. så, att, så att, det, det folk kommer nu förmodligen känna är stress. Sen kommer folk förmodligen också känna så här. Det ja, Exakt, du. hur länge ska jag hålla på med det här? Jabbar. Det är därför jag är på med livsstil. Det är därför jag är på till exempel på förra oh, avsnittet. Ja, det är därför jag är såhär, du behöver implementera någonting som är approachbart för dig. Den strategin som är bra för dig. Om det är att vara strikt i perioder, om det är att vara strikt mellanåt, är det att vara strikt, att inte vara strikt alls, är, är att såhär, att dietpaus är en bra grej för dig, för du får öva lite mellan. Jag skiter i, jag har inget svar. Jag kan bara säga att det som får folk att misslyckas och återgå Det är samma koncept som vilken diet Om du börjar med LCH och slutar med kolhydrater Du kommer få i dig med kolhydrater när du är klar mm. Om du är för strikt med bara kaloriräknande Du kommer få i dig genom att du inte räknar ett skit Alltså alla bakslag det är ju liksom motsatsen till det du höll exakt. på Exakt. Det är så här, ja. Exakt. Du, nej jag vill inte tracka exakt, någonting nu. Exakt, så när jag säger, ja nej jag fattar att du inte vill. Nej du pallar inte mer. Men, du, men, men då kanske inte du från första början skulle vara så nitisk med i trackande exakt, heller. Exakt. Uh, så, så, att, så att för mig är det så här, sanningen, alltså sanningen är att det här inte är lätt. Mm. Alltså, det, det, det är liksom så här, jag tror att, jag tror att, jag tror att branschen måste vara mer ärliga med att det här inte är lätt. Det är inte lätt och vissa kanske hävdar att det är lätt för att de, kan, de vet vad de behöver göra för att komma i form. Men de har egentligen inget svar på varför de inte behåller sin form. Svaret är en livsstilsförändring och en identitet. Samma som typ såhär, nu ska jag sluta röka. Ja, du kan inte säga jag har varit rökfri nu i, eller såhär, jag, jag har inte rökt nu på 30 dagar. Det är såhär, men du ska egentligen bara identifiera dig som jag är ingen rökare. Mm. Alltså du är ingen person som beter dig på vissa sätt. Så du behöver implementera de reglerna, de, de livsstilsförändringarna som du alltså, måste vara ärlig med att du behöver i ditt liv. Mm. Om det är att inte ha kladdkaka hemma och köpa hem det när du behöver det, så är det det. Om det är att du behöver äta en bit kladdkaka om dagen för att det funkar för dig. Du måste hitta den strategin som gör att du inte spårar. Men våran poäng är bara att så här. Släpp inte på tyglarna helt när du är klar. Och om du känner ett behov av att släppa på tyglarna helt, då har, no alltså då har du gjort någonting, då har du gjort fel från början. Då har det varit för hård. Och det enda jag vill då säga i det caset, det är okej okay att det har blivit fel, men du kanske gör inte kanske inte det för första gången. <laughs> Nej men jag har gjort fel ett, och, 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 man, gör, gånger. man gör fel men, men, Det är därför det är så kul, vi hade det här på ett avsnitt innan när folk sa men David hur äter du? Det är jag säger, ja, men... vill du gå igenom med min story här? Exakt Hur många gånger? Jag, jag? köpa din bok och, ja. men, bo, Därför boken säga. heter bara, jag har testat allt ja, men, är, men i alla fall, jag, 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 är, såklart, jag skämtar när jag säger så här: gör inte om det för du kommer göra fel igen, du kommer göra om felen, du kommer inte märka att det är exakt samma fel du gör För att de här grejerna smyger sig på en lite liksom lömskt sådär och jag tänker att ha bara ambitionen att vara närvarande ha bara ambitionen att reflektera över vad fan du håller på med så tror jag att mycket är vunnet då har du gjort hälften av jobbet kan jag säga men om du är du vet sådär äh, googlar på kostscheman ja då kanske du ska tänka lite om ja. för det där löser inte problemet det, det är därför jag är på sådana här eh, som typ han Görkberg när han liksom såhär <laughs> när, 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 när det är så här. Det är ett mindset. Det är det här, det här, det här. Det här. Och, och, och de här förbuden, de här hetsen, de här, det här sättet att inspirera människor på är ett recept för att få ett bakslag. Det är ingen livsstilsförändring i det. Utan det är demonisering. Det här är farligt, det här är dåligt. Alltså jag såg ett klipp typ häromdagen när han var så här, om du dricker sånt här så håller han en pepsi max. Till och med man bara alltså, du är en åsna. Alltså, hur kan du hålla en pepsi max samtidigt som du säger dricker inte läsk? Alltså det blir så här det där kanske var en superbra substitut. Mm, just för läsk. Exakt. Alltså klassisk sockersötad läsk då. Ja exakt. Men han... Han, han... håller en Pepsi Max och bara, ja, drick ja, ja. inte sånt här. Man bara alltså, det, ja, det kanske är den du ska han, dricka. Det är åtminstone så att han kunde säga så här: drick inte läsk överhuvudtaget. Men, men grejen är, det är många problem med den där killen men det är skitsamma. Ja, ja det, det blir så här det blir såhär... Realistiskt sett så, så ser det ut så här då. Du kan inte som människa, eller som influencer tror att det här funkar för då är du också en åsna. Alla är åsnor om ni tror det här. Om du tror att en, ett substitut för kladdkaka är morötter, då är du ute och cyklar. Mm. Det är inte vad människor behöver. Människor behöver inte substitut på så här. istället för att äta en kladdkaka kan du äta sju kilo morötter. Det är så. såhär, alltså, då är man i mars. Ja, då, då har man inte jag med dig. Jag håller med dig och jag är såhär, ät kladdkaka men kan du ta en lite mindre bit den här gången? Eller kan du äta morötter i din diet? Ja. Alltså, det är ett bättre sätt att se på det, det är sunt. Ja. Det, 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 så att det är kraftiga restriktioner kommer leda till kraftiga bakslag, punkt. Ja och som vi någon gång sa, mormor visste. så kanske inte alla har en mormor och vi kanske trampar folk på tårna. Men min mormor sa alltid till mig, ja, pavle, därmed, ät, pavle ät först det som är salt och sen äter du det som är sött. Mm. Och det var en väldigt Jag basic... Salt. <laughs> för. salt. Nej men exakt, men det är väldigt, det, det, alltså det låter annorlunda på serbiska men det är lite så här... ät riktig mat mm. och när du är klar med den riktiga maten då kan du ta något sött. Mm, exakt. Men alla barn och, nu är vi väldigt orestriktiva med att säga åsnor, alla är åsnor, men alltså alla barn och mm vuxna som fortfarande är barn när det kommer till dieter. De är liksom så, här, ja men choklad är gott. Ja, no shit att det är gott. Det är klart att det är gott. Men ät först dina morötter. Mm. Och så kan du ta en bit choklad sen. Okay. Exakt. Eller hitta, gran... hitta saker, alltså om, om man tänker såhär på beteendeförändringar och saker. Det är sällan förbud, det är sällan sluta, det är sällan kopplat. Oftast när man gör beteendeförändringar då, då är det oftast att man hittar substitut, man byter ut, mm. man gör annat som gynnar dig istället. Så här, om du äter chokladpudding, ja ah, fine, här kan jag ge mig och säga att här kan de här jävla recepten vara bra i det caset. Så mm. man gör en chokladpudding med kasin istället. Exakt. Alltså, så här, det kommer vara bättre än att du bara, jag har inga kemikalier. Du, Nej, du, du, jag håller med Det blir så här här är det bättre. Allting har sin tid, det finns tid och rum för allt. Exakt. Och, och där är recept till exempel väldigt bra i det caset. Att så här, ge folk inspiration i vad de faktiskt skulle kunna byta ut. Det ena. Byta ut, lägga andra. till, Exakt. förändra, förbättra. Men som sagt, mormor sa inte ät inte. Utan hon sa ät det här först och sen får du äta Exakt. det här. Så att det är liksom, det är en, det är en stor skillnad. Att här, sluta äta det där. Det handlar om vad du baserar din diet på. Det ha, exakt. M, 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 grejen är att din mormor och folk med lite mer syn på helheten. Alltså jag tror inte hon hade en syn på helheten. Nej men det, det fanns. Så här, någonting hon lärde sig från sin mormor kanske. Ja men det fanns, det fanns ett en... sundare synsätt ja, på helheten. Så, så är det, 100%. Man såg helheten. För det där sättet att säga det på, det är inte, du får inte äta sött. Mm. Mm. Det är det som är grejen, utan ja, ja, ja. det är helheten. Det är såhär, det här borde vara mer utav än det där. Mm. Men det är inte det här, visste du, för då blir det den här gurkbärsinglingen, visste du att det här, och sen kommer det skapa inflammationer och sen kommer du, bla bla bla, sen kommer du få cancer att dö. Nej, jag och dö. Men är det verkligen så? Är det där verkligen hela sanningen? Så lite liksom så, här, det ja. handlar om en, en, en eh, vi har ju något ord som vi brukar slakta det är såhär management, kalorimanagement management eller sötsaker management. Ja ah, men kalori spelar inte roll, du är en sån här som ja. tror att kalorier spelar ja, Och, och så, så vad jag försöker säga är att såhär, alltså, du snart. måste hitta, <laughs> nej inte det nu. <laughs> yes. Du måste hitta ett sätt för att liksom hålla dig lite i schack. För att sanningen är den, du, får in, du kan inte äta hur mycket som helst och behålla din form. Det går liksom inte. Vi har inte skrivit de här fysik, fysikens lagar, de finns där. Man kan alltid söka till Nobelkommittén. Exakt. Exakt. Om, exakt, det så exakt. Att man inte... om du har kommit på hur vi kan breaka de här lagarna. Hur du äter kladdkaka och, <laughs> och går ner i vikt. <laughs> och det roliga är att det går, men ja, det är en annan historia. finns. Exakt. <laughs> så, det var det. Vi har var det? lite. Fick vi in allting? Här jag eller? tror vi fick in, och jag vet inte, kolla på anteckningarna. Jag tror vi fick in det mesta vi ville få in. Det här liksom att ha en tanke med det som händer efter. Ja, var lite, var lite närvarande efter, ha en plan för efter, förstå också att det kommer förmodligen vara en viktökning, det, det, det är praktik, det är kunskap, det är göra om, göra rätt, det är kanske är att fejla. kanske måste ta en liten break, kanske så här, du kanske behöver göra den här resan fyra gånger och stänga gapet så att det, de här bakslagen blir mindre och mindre och mindre, men Poängen i det hela är väl kanske också att så här bara innan vi stänger det här helt och hållet att det finns egentligen ingenting som heter viktstabil. Utan du måste typ hitta ditt range mm. där du trivs. Det är samma intervall du har. Det kan vara två kilo, det kan vara fem kilo. Mm. Det, det är lite grann så här hur mycket vill du dra i tyglarna, åt vilket håll kopplat till livsstil och, hur du, och vad är du okej okay med och vad kan du kompromissa med fram och tillbaka? Det du, det, poängen här kanske är väl så att du kanske vill undvika de här 15 kilos intervallerna. Men, men samtidigt över tid, jag väger, jag är fortfarande, det är rätt vikstabil nu och det pendlar liksom 2-3 kilo upp och ner. Beroende på aptit, beroende på stressnivåer, beroende på vad jag gör i mitt liv, hur jag äter och jag har inga kostschema, ingenting just nu. Alltså inga, liksom så liksom utan jag bara kör, alltså, och tränar. Mm. Men över tid har jag lagt på mig väldigt mycket muskler. Jag tror också en sak som man glömmer, att här, muskler, du kommer liksom ha en ändrad kroppssammansättning. Den där siffran och det där ranget du hade tio år sedan kanske inte gäller längre. Mm. Så någonstans får man liksom bara så här, titta lite holistiskt på allt och bara, okej, okay, vad är jag, vart vill jag och hur och tar är jag mig dit? Och vad är viktigast för att kunna ta mig dit? Ja alltså jag, jag har ju mitt bröllop nu snart och det är så här mm. Jag har deffat på, jag har kommit till en, först, först rensade jag den, den delen När jag var absolut såhär, oh shit, det här var ju helt överstyr, det här gillar jag inte alls Det här gick över min comfort zone i mitt range mm. Det var så här alltså det är ju typ så här 7 kilo upp Det är så här nej mitt range ska snarare ligga på typ runt 3-5 kilo mm. Så först rensade jag mina 3-5 kilo Mm. Och, och nu ligger jag där jag är bekväm. Men lite mer mot det högre spannet. Mm. Och jag börjar faktiskt fundera på så här. Fan det är många saker som har gjort att jag inte känner att jag vill dra ner det dit. Till mm. det mer bekväma utseendespannet. För det är så många andra delar just nu. Du värderar annat. Jag, exakt, betyd. och jag är så här. vi får se om jag pallar dra till de där ja. sista två. Eller inte. Men jag har kommit till min bekvämlighets... Alltså, eh, inte bekvämlighets, alltså min mitt mentala, alltså där jag är nöjd. Ja, ja. Jag är tillbaka till mitt range där jag känner mig bekväm. Mm. Jag, jag stack lite för mycket, jag rensade bort dem, nu är jag där och nu är frågan om jag tycker att det är värt att dra ner det. Eller ja där inte. du kommer tycka att du är ännu snyggare. Då är det så här, jag vet du det, det, inte Men det, det, det är elite. typ det jag börjar fundera om jag är. För att, jag, jag, för att nu är det så här, alltså jag är det om jag ska köpa en kostym som är, vad heter det, som är en vanlig kostym som man köper Aha. på gatan jag Men i butiken. Men eftersom att jag ska skräddarsy min kostym. Det ingen roll. <laughs> Jag tänker så här, den kommer vara perfekt. Ja, för att mitt problem är lite så här att jag behöver skräddarsy annars. Jag vet, jag vet. Men om jag är tokrippad då behöver jag inte det. Då får jag alltid jag de här perfekta idealkostymerna. Jag vet vad du menar. Men jag börjar fundera, i och med att jag ändå ska skräddarsy i. Då spelar det ingen roll. Exakt, men då tänker jag så här, ja vi ska få få månad sen, då vill man ju vara lite ripped. Men då tänker jag såhär, ja, är det värt? Jag vet inte. Vi får nej, se. Nej exakt, så du, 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 och det är bara du som vet och det är poängen tror jag också. Att så här, I Marbella du, är det värt, för där har jag tid och energi för det och ja. det finns ingenting annat som är viktigare där och ja, då för, för att jag har ingenting som är med. Men nu när jag varit hemma i en och en halv vecka jag har tyckt att det, jag, vet, jag har varit så medveten, alltså du kanske inte har sett på mina stories men vi har ätit pizza, godis två gånger. Jag såg pizzan. Ja men det var, men det var också godis igår också. Men, Nej, men, men, men jag jag, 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 det är verkligen inte impuls. Det, det är inte impuls, utan jag har tänkt. Jag är så här: vill jag det? Ja. ja. det vill jag. Jag, jag är så här, ja. Jag ta, defen kommer i mentalt, i ett lugn, sekundärt. Pizza, bit och beige. Ja och jag är såhär, och Matilda förlorar vi ska käka nu på... Självklart. Jag, jag är så här, ja. Men, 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 men det är så här, såklart, så, så är det. Men jag, jag är medveten om att så här, ja men netto kaloriunderskott kommer det inte bli. Med, med pizza, ja, men godis... Men du äger så. det. Ja, ja, men jag menar bara att jag tycker inte att alltså det, jag bara hetsar. Jag är bara så här, jag, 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 jag är inte ens hetsig det här. Så det finns liksom ja. inget så här, åh oh shit nu måste jag deffa på hårdare. Utan jag är så här, jag vet inte om det är värt eller inte. Jag, jag, jag ska fundera på det här och, och se hur jag känner. Ja, jag kanske drar till det när jag är där ensam i en och en halv vecka. Du får uppdatera oss när du har reflekterat över det. <laughs> uh, för jag behöver dra. <laughs> du, du skiter i det. <laughs> så jag ska messa frugan, hon ska hämta mig. Vi ska till ja. Är det värt att ha min cykel? Ska jag sälja den? Uh, uh, vet du vad, jag skulle säga ha is i magen. Men det är ju nu man säljer den inför Ja uh, men det kommer säsonger. Det är inte så att den tappar värde så. Den tappar, allt tappar värde. Som är liksom, alltså bilar tappar värde, cyklar tappar mm. värde. Men det är så... Vill du köpa den? Alltså den är lite för saftig för mig Tycker du? För att jag har inte cyklat så mycket men du, har... du är ju mer cyklist jo, än mig Jo men jag har inte cyklat så mycket förra säsongen Jag, jag cyklar ingenting, så... nej jag vet men, Det är därför jag känner att jag svikit mig själv Vill du byta? Nej men jag känner ju ja. ja. ett så såhär <laughs> Så känner du att de du inte kan liksom lägga på, så mycket. De kan jag lägga i en globalfond Jag fattar Du kommer sälja den väldigt enkelt om du vill sälja den tror jag för du fick en bra deal när du köpte den. Ja men det fick jag. Äh, sälj den då. Vad ska jag säga? Ja, men jag vet inte, vi, ja. jag, vi ger den en säsong till. Ja, jag, tycker jag måste så. ju köra kardio. Ja va? men det är det jag menar, ha is i magen. Uh, för att det är, det är fan coolt. Uh, när man känner att så här man har bra, hitta din cardio som du gillar. Jag vet, jag vet inte om den är ju löpning inte är ändå i, inte, nej, det är inte mig grej. Mig. Nej, ingenting är grej. Nej jag vet. Simning, det finns ju en simhall här. Nära. Jag ska bara få Exakt alltså, Hörni, om eh, ni vill ha hjälp med er def och till exempel öka upp ert proteinintag så kan ni gå in på certain.se och köpa till exempel vårt kasin och göra de där kasinpuddingarna mm. eller vassle och ha en nice to go shake efter gymmet mm. Ska vi säga så? Mm. Skicka det här avsnittet och hela den här serien och hela den här podden till någon du älskar för de kommer ha nytta av det. Ha det bäst hörni. Ha det bäst. Tja.